Som ligger till salet i Umeå, om inte den. Alltså GT. En GT3. Vad är det? Ja. 12. Jaha. Båda för 60. Det var jättebil. Fast den ligger för 59 eller vad det är i Luleå. Kanske inte ens ligger av. Det är ganska tunga med den. Thank you.
Stockholm. Då var ju den här det är så populär. Eller det var väl populär innan, men jag kollade på de här bilarna då. Då låg den exakt på 70 000 jag kunde få för. Ja. Men det hittar du aldrig idag kan jag säga. Nu är det ju snarare, inte vet jag. Ja, ja, minst. Det är så också när man drar upp i prisen jävligt. Ja, de här släpper köttar då. De är snygga här då, de är jävligt snygga tycker jag. Ja, men den är... Jag skulle se den här S13-bilen var passad. Ja, det är ju vad fan det är. Det var säkert ombyggt en nepa traktor. Ja. Besviken. Ja, men som han som jag köpte min första Range Rover. Ja. Han hade ju tre stycken. Bilarna vi bygger. Ja. Sedan är en ekaross till, en dyngfräsch. Ja. Den ska bygga EFA. Jaha. Med sin dotter. Ja. Där har vi en väster. Ja. Ja, där är de. Där nere är de. Fast det var här den vi såg. Det här var den. Ja, det är den. Det här var vita spel. Kolla. Ska jag se emot den här? Nej, det var den här som brände förbi oss när vi åkte på Numen. Oj, det här var fint. Eller om du känner? Nej, det jag vet vem det är. Han bor här. Okej. Det är så det är så att du ska se det så här. Ja. Ja, du vet hur kan det.
Jag med full bur hela tiden som där och i julpost. Ja. Ser, ordentligt fridat.